Jaha, det är kväll här i Stockholm. Den här Mälardrottningen som det kallas. Sveriges egen avloppskrök helt enkelt. Och här står du och jag, Mackan. Ja, fy fasen. Det här väger så mycket upp, den här fiaskokanoturen du drog oss ut på. Alltså, vi ska åka till Åland och fiska gädda. Och jag kommer ihåg, jag var där när jag var kanske 7 år. Jag kunde ingenting att fiska och ändå fick jag typ 80 gädda, minns jag. Ja, nu är det jag som har styrt upp det här. Och nu är det ingen jävla fiskeguide som ska stå och säga vad man ska göra. Utan nu har vi en hel övärld att utforska för oss själva. Ja, det här kan bli riktigt bra. Då går vi ombord. Kolla, intendenten. Det var alltid intendenten som var skurken i rederiet. Exakt. Alltid. Mysigt, det luktar lite... Vad luktar det? Det luktar lite... Dagen efter piller. Det här är så här bästa. Det här är offerkorridoren. Det finns alltid en sån i alla båtar. Där man är så här. De här kunderna, de kan vi offra. Kul att stå en barnmang. Ja, men så här, sjömän är väldigt så här... Det heter fördomsfulla. Vad heter det? De är skrockfulla. Skrockfulla, ja. Så de tror liksom på att offra till moder natur, till havet. Så de har alltid en hel korridor så här som står så här, Poseidon. Gå in här. Ja. Vi bor grannar. Är det uppspelt? Nu vill vi se. Får man följa med in? Jajamän. Nej, det här ska vi se på. Här kan man sitta. Jag har lite drag och jag ska hålla på att fixa med. Ja. Det här då? Oj. Nej, kan man inte ändå släcka här borta så slipper man gå upp. Pass upp, nakenfis. Hårtork, telefon, tv. Är du lycklig nu? I'm set. Mm. Det här är... Ja, väldigt glad. Och Åland, gäddernas lilla paradis. Mm. Ja, det här gillar jag. Det här är bra uppstyrt, Erik. Tack. Och vi har bokat julbord. Woho! Så jävla gött! Man ska fiska på mätt mage. Ska man göra. Det är som att handla, man ska inte handla när man är hungrig. Nej, precis, för då kommer man hem med en massa skräpmat och vi vill inte komma med en massa skräpfisk. Nej. Så att ska man ha stora gäddor, då ska man vara helt jävla proppmätt och nästan hålla på att skita ner sig. Det är liksom hela grejen. Till Mariehamn anländer vi morgonbitt till klockan 7:30 svensk tid. 7:30. Väderprognosen lovar friska sydvästliga vindar cirka 12-16 meter per sekund. 16. Vi får en relativt behaglig natt här ändå. Men det vill jag önska er alla en trevlig kryssning. Ja, det blir sin bra. Men nu tycker jag att vi tar planeringsmöte i baren. Ett kort planeringsmöte i baren? Ja, självklart. Ska vi ta ett planeringsmöte till och sen tar vi själva mötet? Alltså men där vi pratar om att vi ska sitta i en bar i lugn och ro. Ta en iskall. Ska vi ta ett kort snabbmöte, minimöte bara? Då förklarar jag mötet öppnat helt enkelt. Jo, men det är ju lite så att säga. Ja, torrt. Ska vi dra till taxfree och plocka på oss något så vi kan ha ett möte? Ja, vi gör det. Vi gör det en gång. Möte. Nu vill jag att du i lugn och fin takt går igenom morgondagens schema. Ja. När vi kommer till Åland, då kommer det behövas fiskekort. Det här, än så länge, är ett jättebra möte. Jag vill bara lägga till. Ja, visst är det ett bra möte. Ja. Och du har flyttoverall med dig. Aha. Du har spö med dig. Ja. Har du drag med dig? Ja. Ska jag visa lite drag? Ja, det här är då klassikerna. Ja. Alltså, nu är klockan 7 på morgonen och vi är framme på Åland.
Nu är det fiskedags. Jag måste bara hitta mackan. Du måste stugan. Jag är så jävla sugen på fiskan. Är du sugen? Ja. Ja. Kanske skulle tagit en öl mindre igår. Varför det? Nej, det är lite sekt just nu. Vad sa du? Nej. Du vet hur vi har lagt till. Vi måste av nu. Oj. Vi måste av nu. Här har vi en kille som ska fiska gädda på ålan, va? Mm. Men jag vet inte vad de håller på med landgången här. De håller på att trilskas för dem. Är du sugen? Fisketid som går åt. Är du sugen? Ja, jag är jäkligt. Alltså eftersom det är så bra fiske här. Ja. Så i vanliga fall så vet man såhär. Jag tycker du ser bakfull ut, ja. Ja, men vad fan. Jag drack en massa. Du ser trött ut. Nej, men jag är inte trött på det sättet. Det går inte att fånga ditt ansikte riktigt. Nej. Ditt ansikte är som en tvål som man inte får tag i fängelseduschen. Ja. Nej, jag är mer en sån kille som är om mig och kring mig. Ja. Nu kommer landgången. Filma den. Ja, ja. Gäddparadiset Åland. Välkommen. Wow, vad härligt. Det är nu morgonens kranka timme som råttfällan håller på att slå igen. Mackan kommer få reda på hur det ligger till. Och jag är om jag såg mig själv utifrån, då skulle jag säga så här. Jag skulle inte vilja vara Eriks kläder just nu. För fan, nu har jag dåligt samvete. Satan. Macka, kom nu fort, vi måste ta taxi. God morgon. Ja. Det blir nog säkert bra det. Vad är klockan nu? Klockan 8:53. Ja. Du kan nästan börja köra tillbaks mot hamnen igen. Okej. Okay. Du kan köra tillbaks mot terminalen igen. Ja, varför då? Vi skulle åka till gröna zonen. Vi skulle åka till gröna zonen, men grejen är att båten går. Va? Vi ska ju fiska nu. Nej, men alltså, vi ska åka tillbaks med Viking, eller Birka Paradise. Ja. Och den går om en halvtimme. Vadå, går båten nu? Ja. Men, vad fan? Vi ska ju fiska, vadå? Vi ska ju fiska nu. Är det din fiskeresa att vi ska åka taxi till en grön zon och sen vända och åka tillbaks? Så här, min fiskeresa var gäddfiske på Åland. Jag har inte börjat med själva fisket än. Nej, jag vet det. Ja, taxi. Men vi kör tillbaks till terminalerna. Ja, jag förstår. Vad är det här? Vi ska ju fiska. Jo, men jag vet det, men jag räknade fel på... Vadå räkna fel? Vad fan, vi har inte ens kommit fram till fisken. Ska vi åka tillbaka till båten? Jo, men grejen är... Båten går om en halvtimme. Jag vet, det var superdumt, men de har ju ni är en timme före här på Åland, eller hur? Jämfört med Sverige. Ja. Exakt. Och plus att jag tänkte inte att... Jag tänkte så här, vi åker bort och så ska vi sova bort en natt. Då har vi en dag på Åland, tänkte jag. Men det blir inte så. Det blir så här att man åker till Åland... Så vaknar de på Åland som vi har gjort nu. Och sen så åker båten hem igen. Alltså de pausar typ till sjöss. Så att vi har bara en och en halv... Det är en natt. Det blir ju likadan om du sover på båten eller här. Så det blir ingen fiske? Du skämtar inte nu. Vi ska åka tillbaka till båten. Alltså grejen är, jag tänkte... Så jag sitter i den här. 100-åringen som klev ut i fönstret och försvann. Varm overall. Och sen så ska vi fiska. Ja. Alltså nej, jag trodde inte att det kunde bli sämre än kanottrippen vi gjorde. Tack så mycket. Tack. Hejdå. Det har blivit dålig stämning i hamnen. Alltså, jag kan förstå att liksom, man kan ha lite otur med vädret. Man kan glömma att köpa ett fiskekort.
man kan glömma att boka en taxi, det är inga problem. Nej. Men att släppa med någon hela vägen till Åland och sen så glömma bort att båten går efter en minut. Det är inte okej. Jag har familj hemma, jag har fru och massa barn. Jo, jag vet att jag har inte många lediga dagar per år. Då vill jag lägga det på en riktig fiskeresa, inte bara åka hit och vända. Men hur tänkte du då? Du visste väl att den var när båten gick hem? Nej, men så här var det. Jag visste att jag tänkte så här, fiska gädda på Åland. Och det vet alla att det är superbra. Jag tänkte så här, då ska jag bjuda Macka på det. Det blir fantastiskt. Och sen så kollar jag upp, ja, båten går till Åland. Perfekt, den tar vi, eller hur? Vi är på Åland nu, ja. Och så tänkte jag så här, vi kan fiska hela dagen och så åker vi hem. Och så kommer vi hem någon gång på kvällen dagen efter. Och sen så är det ju liksom, de ligger en timme före här. Plus att vi sover en natt ombord. Plus att de stannar båten till. Jag visste liksom inte, jag kunde inte veta hur lång tid vi skulle ha i land. Och sen så när jag kom upp i broschyren som man fick i hytten, så blev jag typ livrädd. För jag visste att du skulle bli vansinnig. Så tänkte jag så här, men vi hinner ändå fiska. Men så hann vi inte fiska nu. Så då... Vi måste prata med kapten. Varför då? Jo, men han kanske vet om man kan fiska från båten i alla fall. Hej, Macka. Ja, hej, Johan heter jag. Det är du som är kaptenen. Ja, det stämmer. Okej, jag har en fråga. Ja. Erik har styrt upp en fiskeresa. Men eftersom båten inte var i land så länge så hann vi inte fiska något. Så då undrar jag, finns det någon möjlighet att fiska ifrån båten? Nej, tyvärr. Det kan jag inte tillåta. Om inte jag tar någon annan gäst på kroken där blir det personskador. Okej. Inget fiska alltså. Nej. Har du några frukostbiljetter du kan bjuda på? Det ska vi kunna ordna. Det... Hola, senor. Jag ber om ursäkt. Ja, det hoppas jag. Får nog vara lite väl mycket, va? Ja, men att det blev så här, att det gick åt helvete alltihop. Ja, ah, för fisket menar jag. Ja. Ja. Ja, ett par blommor och en choklad kanske jag vill få sin plats. Känner du så? Mm. Men om du fick... Ska vi bestämma att du bestämmer nästa gång då? Ja, nästa gång bestämmer jag. Känns det bättre då? Ja. Fiska byxor.